Välkomna grabbar. Tack. Jag gillar ju att bara köra igång avsnitten lite sådär. Innan man kör det där introt. Då har jag sett att det blir mer uppskattat. Mm. Oavsett vad, välkomna till ytterligare ett avsnitt på kanalen. Idag så kommer vi, precis som titeln säger, välja årets lag i Allsvenskan. Det är en draft. Det betyder att ni kan ha skrivit ner spelare, men någon annan tar den, så man får inte ha samma spelare. Så jag kommer vara lite moderator och köra. Vi får se. Jag tänkte att jag skulle köra, men jag har faktiskt i år, årets allsvenska, känner jag att jag har för dålig koll på lagen som inte är Stockholms lag för att kunna göra ett credible lag. Så jag kommer vara lite facilitator. Kanske att jag gör, att jag snor era spelare och så bygger jag det bästa laget totalt sett. Vi har ju pratat lite i gruppchatten idag där du har inte varit så aktiv där. Jag var inte aktiv idag. Ni hör. Ni kommer ihåg det. Reglerna vi har satt är att spelaren måste ha gjort 15 framträdanden i Allsvenskan i år. Och man får ta max 2 per lag. Bra. Det är tufft. Ja, den är vi, vi, men alla, det är så det ska vara. Så. Och sen har vi väl insett att om en börjar så blir det, vi säger att vi skulle gå i den ordning. Jag börjar, jag tar en, får du ta två, en. Ja, exakt. Eller? Ja. Mm. Och störst först, visst? Nej, vi brukar faktiskt köra en klassisk stensaxpåse mellan de som sitter så. Okay. Vi har ju kört på, du jobbar mitten. Alltid, du kommer vara i mitten. Då får jag alltid en, helt enkelt. Vadå? Då får jag alltid en. Exakt. Ja, exakt. Och du, varje gång det går till den på ändan så tar den två. Ja. Så två, och sen två, en grej som ni inte sa då, för att jag har ju kört lite drafts på Europakanalen. Någonting som dödar alla draft-videos, det är betänketiden. Ja. Så man får en minut per pick. Det vill säga, får man en... annars får man... Jag väljer. Vem annars får man John Guidetti. Ja, annars får man John Guidetti på den positionen. Ja, det är John Guidetti kan man bli 7 annars, gånger. Exakt, annars får man John Guidetti. John Guidetti i målet. Alltså, det är bra grejer. Ja. 100%. Ja, och, är det inte så här, och är John Guidetti ute så får man nästa spelare som vi kategoriserar där. Någon som inte spelar så mycket och så vidare och så vidare. Oh, så att man behöver vara snabb. Eller en minut är mycket tid. Så man kan tänka på en minut och så vidare och så vidare. Men det här ska bli kul. Så jag tänker att vi kör igång. Sten, sax, påse här. Kör vi till ett eller? Ja. Jag tror Johan kör alltid sax. Bara så att du vet. Yes. På en, två, tre. På tredje en, två, tre. Ja, yes. Exakt. Vem kör sax? Kanchi, boom. Ja. Okay, jag sa han kör alltid sax. Ja. Ja, men då får jag ta två, jag är nöjd. Ja, just det är väldigt sant. Snyggt. Ah. Men du får välja. Allsvenskans bästa spelare, Johan, är vem då? Ja, det är frågan om man ska ta Allsvenskans bästa spelare eller om man ska ta en position som inte är så... Du vet, du ska inte prata så högt om din taktik för att du kanske avslöjar... Ja, men jag kommer att göra följande. Jag kommer att gå lite på... Inte kanske ha lys, men jag kommer att ta något lite oväntat. Jag kommer börja på högerbacken nämligen. Och jag kommer att plocka Johan Larsson. Där rökte han. Det är ett pick. Jag köpte det. Jag respekterar det 100%. Alltså. Nej, det är ett så... Jag det är svårt med högerbacken. Du kan inte alls svenska nå. Det är jättesvårt. Det finns knappt en högerback. Jag vet, men kolla. Du vet, man bygger laget. För sen så kommer tittarna, ni där hemma, kommer välja vilka som är bäst. Så ett av de största misstagen folk gör, det är så här, Johan Larsson eller har någon annan. Det är inte hela världen. Du skulle kunna få in Rui Modesto även om han inte har varit, bara för att det är ett namn. Ja. Så kommer folk. Men, ja, men man gör som man vill. Nej, men okej. Okay, vad sa vi? Vi får alltså inte byta position sen. Nej. Du ska välja en position och sen lägga in spelaren. Ja, okej. Okay, du är lite... Ja, nej, men okej. Okay. Ja, men då tar jag en Anasi. Du, vänsterkant. Vänsterytter. Yes. Kommer jag överens om 4-3-3? Ja, 4-3-3. Ja. Och sen får man mecka med balans hur man vill. Ja, men då är han vänsterytter nu. Då kan jag inte flytta han. Svårt. Då ska jag säga så här. Ska vi skriva ner också? Skriv ner alla lag, för ni kommer lite då och då kommer jag be er att läsa upp vilka ni har so far. Då väljer jag som first pick, eftersom det är skitsvårt med ytterbackar, så tar jag nog Allsvenskans bästa ytterback. Så jag börjar med Hult på vänsterbacken. Det är en hot take. Ja. Snyggt. Och jag ska göra nummer två. Jag ska ta min dator och så kan jag läsa upp vilka lag ni har. Ja. Jag var bra programledare för en gångs skull. Vänta, jag... Känns lovande. Är ni beredda på min second pick? Din second pick. Mm-hmm. Mm-hmm. Jag har ju konstaterat att du inte får ta pitten. Ja, just det. Då tar jag Allsvenskans största poäng i den här säsongen. Nahir Besara. Ja. Fan.
Ja, det var ju det där, jag funderade ju på när, om jag skulle ta Besara på en gång där. Ja. Nej. Det var bra att du inte gjorde. Ja, nej, men jag gjorde inte det just för Nanasi hade ju rykt på en gång. Herre. Vad har vi tagit? Du har, just det, du har en till att ta. Nej, men jag tog Hult och Besara. Visst fan, så var det. Joakim, du har så här långt. Jag har bara Nanasi på vänster ute. Yes. Och Johan Larsson för Johan. Jajamensan. Jag väljer din namne. Jag väljer min namne. Det var 55% av anledningen till att han är i mitt lag just nu. Exakt. Ja, ytterbackarna är ju typ... Och nu är frågan om man ska gå på en ytterback också för att man ska få ha något kvar att ta av där. Ja, men jag funderar på att ta en Bussanello på vänsterback. Bussanello på vänsterback. Jag respekterar. Ja, det var ju, hade varit hade han inte tagit honom så hade jag tagit honom nu, så ja, kan jag säga. Men då får vi två val från Johan och det betyder att du har fram till 08:45 och ge mig två namn. Okej, då kan vi börja med att plocka in. Så det är lugnt, du har mycket tid kvar. Vi kan börja med att stoppa in Marcus. Ja, Bussanello är, medan du tänker här, är Bussanello bättre än Hult? Det tycker jag definitivt att han är. Ja, jag hade tagit Bussanello se... före Hult. Alltså. Jag tror jag blev lite förvånad när du tog Hult. Ja, men jag har, det här är också, det handlar om att jag alltid har älskat Hult. Varje gång jag spelar FIFA när man spelar med landslaget så har jag alltid plockat in Hult, för han är så jävla snabb. Ja. Yes, då kan jag ta mina två spelare direkt här. Mittback, Marcus Danielsson. Där åkte den. Och central mittfältare, Mikkel Rygård. Det var min nästa. Ja. Okay, snyggt. Är det Jalle då? Nej, det är jag då. Då är det jag. Men bara lite snabbt då, för vi vill ju också fastna i Marcus Danielsson och prata lite om spelarna vi väljer. Ja. Arguably allsvenskans bästa mittback. Det tycker jag. Hade Lage Bjelke spelat hela säsongen hade han väl varit där uppe utmanat. Ja. Men i och med att han lämnade i somras så tänker jag att Macca spelade hela säsongen och ja, vi var vem inne på emot det. Då? Alltså Pontus Jansson, är Pontus Jansson underskattad för att han är Pontus Jansson? Kanske lite, men han ja. Alltså jag trodde han skulle ha större impact i allsvenskan. Men vi kan inte diskutera andra namn här. Nej. Okej, jag kanske hjälper lite för mycket. Aj. Men jag kan ju stå bakom det statement att jag tycker att Marcus Danielsson är allsvenskans bästa mittback. Det kan jag säga direkt. Och ni kommer få chansen sen. En del, det jag tycker är roligast i draften, det är när allting är slut sen, för att de ska ju få välja vem som är bäst. Då får ni sälja in varför ert lag är bäst. Och då ska man ju överdriva och så vidare och så vidare för att folk ska rösta på sitt lag. Men yes, jag har nästa. Du har just nu Nanasi och Bussanello. Så att det är inga fler Malmö-spelare. Nej, Samuel Gustafsson. Ja, det är starkt. Ja, men den... Alltså jag gillar vad du håller på att koka ihop här. Du har Nanasi, Bussanello och Samuel Gustafsson. Ja, det är starkt. Ja, visst. Det gäller att snor om innan de andra gör det. Oj, okej. Jag kommer göra så här. För att alltså ytterbackarna här. Jag kände att det var knepigt, men jag har en kärlek. Och den här är bra, för den här är från inte ett av topplagen. Men det är fan om en av allsvenskans bästa högerbackar den här säsongen. Han spelar i 12:e placerade. Är ni beredda nu? Doktor Phil på högerbacken i Halmstad. Alltså vilken spelare det är. Han är typ 31 år. Alltså vilken spelare. Han är faktiskt Phil Ofoso Ajay. Ja, han är duktig. Han är helt otrolig faktiskt. Jag har en annan favorit också som jag kommer bubbla upp lite senare. Ja, nej, men jag känner att jag blir stressad över ytterbackarna, för det är där jag har haft absolut svårast. Han är högerspringare, va? Visst är det? Högerback. Så nu har jag högerback, jag har vänsterback och jag har Besara på mitten. Nu försvann ju de två härliga herrarna på Häckens mittfält också. Mm. Men då väljer jag... Jag tar Ponne. Mittback. Ta Ponne. Mittback. Ja. Jag tycker ju att det är ett riktigt klassval. För jag tror att man tänker... Det är svårt som mittback att komma in och göra mer impact än bara vad han har gjort. Man tror att han ska göra 7 mål per match eller någonting för att han har kommit från Premier League. Men jag tror att det blir inget SM-guld för Malmö om de inte har Pontus Jansson. Nej, kanske inte vad han gör i omklädningsrum och allting. Nej, verkligen. Och det är också skamgränsen. Han gjorde exakt 15 matcher i år. Så att det klarar det precis där. Nej, Ponne in. Jag tror ni dubbelkolla. Ponne in. Då är det jag. Vilken backlinje jag har, herregud. Släpps inte mycket mål här. Görs mycket mål framåt också. Jag har redan börjat sälja här.
Ja, det är bra. Det här jobbar vi offensivt i alla fall. Okej. Okay. Jag känner att nian där är jag lite sugen på att plocka. Den är ju kanske ingen annan som kommer ta i för sig. Så det kanske borde vänta med den. Jag kommer ta den. Ja. Mm, du vet vad jag tänker på. Ja, men du har hjärnspöken här. De är redan inne, rent ja, free. Ja, han är där. Men det... 30 sekunder kvar här. Åh, oh, jäklar. Det här som är bäst med det. Ju längre in man kommer också, mer stress blir det. När den ja, men vi kör Josef Erabi. Ja, men han han är inte ens med i min bruttotrupp. Aldrig funnits med i diskussionen. Nej. Panikköp. Det, ja, kanske lite av ett panikköp. Kanske. Men Erabi, ja. Det kanske är min kärlek till han som gör det. Jag vet inte. Men det där, oj. Ja. Osexigt lag nu. Ja, det där rökna, blev han nazi sämre också av Erabi där. Ja, det är alltså, ju... Du ska sälja acceptera inte. Det är ju det spännande vad det kokar ihop. Alltså, Erabi, det är ju nästa skytteliga vinnare. Ja. Då tar jag täten här och tar två bästa spelarna på sin position på hela säsongen. Då väljer vi att ta Valdemarsson i kassen. Mm. Och så tar vi kissen på topp. Där var han, ja. Ja, jag hade inte kvar han. Du kunde ju inte ta kissen där. Nej, du hade tagit två Malmö-spelare. Grundidén. Så den visste jag att jag skulle ta där. Hur många matcher spelade... Nej, strunt samma. Valdemarsson kan ju vara... Jag skulle säga att det är... I alla fall under er... Alltså, under er levnadstid, kanske den bästa målvaktsinsatsen över en allsvensk säsong som vi ser i år. Det är svårt. Ah, så vad sjuk kan man vara. Riktigt, riktigt. Ja, vi hade, alltså, no cap då, så hade vi ju, när vi Djurgården hade Kenneth Höje något år, 2014 tror jag det var. Ja, men Djurgården var ju skräpt och ni hamnade ju fortfarande typ 12:e plats. Ja, så det, går inte det var ju vår sjunde plats där som vi hamnade på, prenumererade på. Men då kan jag säga, Kenneth Höje var helt övermänsklig de årssäsongerna. Asper också. Han spelade i långbrallor vid AIK. Otroliga mjukisbrallorna på honom. Jag tänkte att det fanns en spelare som ni alla inte skulle ta som, men han kvalificerade sig precis, inte. Han spelade 14 matcher. Benny Traoré. Ja, Benny, han var inne. Ja, men han var inne. Ja. Ja, man har varit inne och kollat Traoré, Ondrejka. Man har varit inne och gnuggat. Ja, jajamän. Vems tur är det? Är det jag? Ja, jag tog två. Ja, jag tog två. Valdemarsson och Kiese Thelin. Ja, just det. Så var det. Och då Joakims lag där är Busanello, Nanasi, Samuel Gustafsson och Josef Erabi. Där har vi den. Ja, nej men okej. Revert back to type. Du tog din bajare. Tänkte om du skulle kunna göra utan. Nej, utan Bayer går inte. Herregud. Ja, nej men i alla fall. Det är lite skralt där bak. Nej, men okej. Okay. Just det, de är slut också. Kanske Baidu på högerkanten. Ja, han är väl mer en central mittfältare, va? Tycker du? Mm. Ja, det skulle jag också säga att han är. Ja, inte han får honom på. Ja, men han kan ju få honom. Kan få honom. Men central mittfältare igen skulle jag säga. Du kan disputa om du inte får av dem. Jag kan kolla transfermarkt vad de säger. Jag tycker också att det är central mittfältare. Ja, ni tycker att jag inte får sätta han på höger ytan. Exakt. Ja. Okej. Ja, men fine, alltså jag kan ta han på center mitt om det är så. En trevlig spelare får man ju säga. Det är inget fel på han. Nej, han är ruskig. Det är en ruskig spelare. Det gör inget att ta in en mittfältare. Men okej, vi kör han där istället för höger ytan. Ja. Ja. Jag hittar nog något annat fint. Vem tog du? Baidu. Okay. Ja, speciellt när man kör 4-3-3. Alltså, hade det varit 4-4-2 och höger mittfältare och inte ytter, kanske att man hade kunnat trycka in honom. Men Baidu, Jalle då, medan du tänker här, du har Hult, Besara, Dr. Phil, och så Ponne. Jag har ju börjat defensivt här, så alltså är det ju. Jag vill stänga och låsa om den enda liksom, spelaren som ens ska vara med i dessa diskussioner för min kära AIK. Så att jag väljer att stänga och låsa Anton Saletros på centralt mittfält. Jag var inte långt borta från att ta honom förra omgången faktiskt. Bara för att alltså i ett så dåligt AIK så är han inte av allsvenskans bästa. Hur många matcher kom han upp i? 17 tror jag. Ja, det var, vi kollade redan ute. Han kvalificerade sig. Han kvalificerade sig. Jajamän. Sen är det ju... Har du ett mittfält med Besara Saletros? Ja, frågan är om man liksom ska bara... Men jag har en liten bubblare här som kommer göra det här mittfältet. Vibes och oj. Och de kommer inte välja han, så att jag ska spara honom. Och jag väljer faktiskt en spelare
som jag kastar ut på... Oh, frågan är vem jag vill ha. Okej, jag tar... Fan vad svårt är det. Okej, vibes. Vibes, rakt av. Ge mig Taha Ali. Där kom den. Ja. Han är, ja, med. Han är ju definitivt på bruttolistan. Absolut. Ja. Men då måste jag sätta honom som höger. Eller jag sätter honom som högrytter. Okej. Okej. Ska jag se. Nanasi Bosanello, Gustafsson, Rabbi Baidu. Att Rabbi är med där. Ja. Det är, nästan mest så irriterande lite kanske. Men Rabbi är Rabbi. Alltså, sagt, nästa års skytteliga vinnare. Man måste ha lite kärlek. Också, eller hur? Ja. Eller hur? När jag inte fick ta Thelin där uppe längre. Okej, jag har inga mittbackar än i mitt lag. Och Danielsson röker där. Alltså, Lagerbjäl, kan han spela tillräckligt länge? Ja. Han gjorde det. Han kvalificeras. Nej, det blir Lagerbielke. Ja, jag köper den. Ja, det, alltså, det blir Lagerbielke. Han lämnar han för att han... Nej, det... Han var fruktansvärt det, bra. Alltså. Han får gå in där. Det går tungt i Celtic. Han fanns inte med i min bruttojobb av anledning. Jag trodde inte att han hade... Jag trodde han stack för tidigt. Nej, men vi satt och snackade om det. Du kan få Lagerbielke så här långt in. Jag köper det. Men jag satt ju på två Elfsborg nu. Ja, men det gör jag också nu. Nu är Malmö-Elfsborg borta. Då börjar det bli jobbigt. Ja, just det, då Johan Larsson. Jag tänkte vad din andra, men det har Johan Larsson, ja. Du har tagit två Elfsborg. Två Elfsborg. Oj. Ja, då kan ju du välja vad du vill nu. Ja. Det som är kvar, det är bara plocka fritt där. Jag tänker att nu börjar vi ju komma in på de lite mer obskyra klubbarna. Inte riktigt än. Nu tänker jag att jag låser av min andra Malmö-spelare direkt här. Ja. En spelare som jag tycker är våldsamt underskattad. Även om man inte riktigt kan hålla promillenivån på rätt sätt. Det är Iñaki Peña på centralt mittfält. Mm. Otrolig spelare. Men jag var lite inne på den också faktiskt. Det är med i min brott. Ja, han är fantastisk alltså, när man tittar på honom och spelar fotboll. Svårt i med. Alltså, han har ju pajat sitt rykte, men på fotboll är han ju... Ja, det är det jag menar. Det finns ju ett otroligt citat av hans advokat när han säger... Han har ju suttit med två promille i blodet och kör bil. Jag tycker inte man ska stirra sig blind på promillen. Det är ju precis det man ska göra i det här fallet. Vad fan pratar du om? Det är exakt vad man ska göra. Det är ett otroligt citat. Det är sjuk. Medan du tänker på den andra spelaren kan ju läsa upp ditt lag. Då har du i backlinjen har du Danielsson och Johan Larsson. Bakom dem så har du Valdimarsson. Sen har du ett mittfält med Rygaard och Iñaki Peña. Och Kiese Thelin längst upp. Ja, och då tänker jag att jag ska fylla ut min offensiva linje. Alltså. Ja. Och nu börjar vi jobba lite mer hos obskyr klubb här. Ja. Även om det är en klubb som har gjort det oväntat bra. Jag tänker att jag drar in Gustav Engvall på vänsterytter. Där kom den. Fan. Ja, den där har jag suttit och väntat på också. Det skulle vara nästa faktiskt. Ja, för då är det inte överdrivet många Värnamo-spelare som gjort det bra. Men han har varit fruktansvärt bra där. Känns som att han gjorde mål hela tiden där ett tag. Ja, det där var ju roligt. Ja, faktiskt. Ja, det var en period. Det var Engvall igen. Det var kul. Okej, nej men kul. Där försvann min högerkant. Men kan man, alltså, har han spelat så mycket vänsterytter då? Ja, han har spelat främst vänsterytter. Ja, han spelar väl nio. Nej, han har spelat, det är mycket vänsterytter. Ja, just det, det stämmer. Okej. Är det så? Okej, jag hade tänkt ta han på högerkanten, men ja. Nu ska vi se. Av allt så har han spelat minst vänsterytter. Ja, men det är när Selkovic har funnits tillgänglig så har de spelat Selkovic 9 och så har de spelat Engvall till vänster och Adeyemi till höger. Ja, alltså han har spelat 7 matcher i mitten. Så han har spelat 5 som höger mitt, 4 som höger ytter, 4 matcher som vänster ytter och 2 matcher som... Han har varit överallt där. Ja, han har varit lite överallt. Det är ni som väljer om ni tycker att man får han som vänster. Jag köper den. Jag hade kunnat neka den för jag själv hade velat haft den. Ja. För du har låst den 9, eller hur? Ja, jag har gjort det. Ja. Nej, han får den faktiskt. Men jag tänker att du skulle kunna... För mig så höger går... Bättre om du inte har låst din höger. Men jag kan skicka över till höger om ni känner att det är mer rimligt att spela med höger. Det är mer rimligt. Alltså att du skickar över till höger. Ja, men det kan jag göra. Alltså, det kan jag göra, absolut. Totalt sett så är det höger han har spelat mest. Yes. Ja, men vi köper det. Bra. Snyggt. Ja. Då är vi också konsekventa här. Och vi hoppar till Joakim då som har Erabi, Nanasi, Busanello, Samuel Gustafsson, Baidu och Lagerbielke. Yes. Och Malmö, Elfsborg är ju borta där nu. Så den är ju, vi har
Ja, just det, lagerbjälke. Jag tänkte, man måste alltid titta på något. Ja, det är ju en spår också. Kan det är inte Celtic. Den, nej, nej. Nu har jag Trump i, nu sitter jag marslet i brödrosten här, kan jag säga. Okay. Shit, man. Härligt. Okej, nej, men jag är inne på, jag vill ha en höger kant och sätter Simon Skrabb. Det var skönt att du tog honom. För jag tänkte, nu när jag flyttade av Engvall på höger, då gick jag in och tittade på Skrabbs profil och tänkte, nu har jag skitit i det blå skåpet. Men det var skönt att du tog honom. Då slapp jag tänka på det. Okej, mina barn. Då ska vi se. Jag har så alltså Hult, Besara, Dr. Phil, Ponne, Saletros och Taha. Mm. Det här är inte kul. För nu måste man ju gå till de lite svårare lagen. Jag kommer välja att som vänsterytterlås, jag kommer gå tillbaka till Halmstad bollklubb och ta den fantastiska Ahlstrand på vänsterytten. Mm. Erik Ahlstrand är trevlig. Otrolig spelare faktiskt. Så, och hade inte blivit skitlack om han spelade i AIK 2024. Var det inte löst sur om det? Det har varit mer än löst sur, men AIK verkar inte ha kommer råd. Kommer inte ring tillbaka eller? Ja, men han har väl varit halv okej i ett lag som nästan åkte ur Superettan. Ja, jag vet, men är det inte, alltså, är inte det då för att laget men, nästan alltså, åkte ur Superettan? Han är inte så jävla dyr heller. Eller han är inte så gammal. Nej. Det är det. Nej, så att jag tror att skulle, alltså, där får man ju satsa. Ahlstrand är en bättre spelare. Och sen måste vi, jag ska skriva här. Sen kommer jag gå på en annan spelare som jag tycker har i princip helt själv lyfte ett fruktansvärt dåligt fotbollslag och gjorde dem till i perioder under en fem matchers period var ett väldigt roligt fotbollslag. Där kommer den, tror jag. Och titta på. Och han heter Arbnor Mokolli och spelar i IFK Göteborg. Trevlig, den är fin. Den är fin. Ja. Han var en bubblare för mig också, kan jag säga. Mm-hmm. Vet du vad det är dock? Han spelar, han är din striker då? Nej, va? Nej, han är offensiv fältare. Jag är ytter om i något. Ja, han har väl spelat tia, va? Det är tia han spelar. Jag tycker jag alltid ser han längst fram. Men det kanske bara för att jag trodde han var ytter. Jag skulle väl säga att han spelar tia, eller? Han spelar vänsterytter, tia, högerytter och forward. Nej, alltså jag stoppar in. Jag stoppar så in. Vi alla sa, jag gillar att vi alla sa olika. Jag tyckte att han är längst fram. Det hade han spelat överallt. Alltså, för mig så är han... Alltså, det är väl så jag planerar honom och stoppa in honom som tia. Alltså... Mm. I spets med Saletros och Besara och Mokolli som centrala fältare. Ska vara konsekventa. Ja, men kolla. Vänsterytter startade han i 13 matcher och sen högerytter i 3. Han till lirat där alltså. Men sen kan det vara så. Det är ju sådana som så här, man kan ju gå in och så spelar han. Men jag har ju tagit mina yttrar då. Ja. Alltså så. Så då måste jag tänka om. Oj då. Då ska vi se. Oj då. Det var tråkigt, Janne. Det var jättetråkigt. Det var trist. Men då gör vi så här istället. Faktiskt. Då vill jag putta jag fram Besara så han får spela spets på mitt fält. Fick man byta position? Nej, men det är ju central mittfältare. De är fortfarande mittfältare. Och sen... ta in ett ankare här. Ja. Nej, du gör inte det mot mig. Jag tar in ett ankare. Ja. Ett finskt ankare som heter Schiller. Ja. Den sved var Johan. Skojar eller? Det var som en dropkick. Ja, det var som min Besara. Han snodde han också. Jo. Hela min plan. Min första plan var att det första jag ska göra är att ta deras first pick. Alltså typ så, ta Besara och Danielsson bara för att få er lite ur balans. Danielsson är för dålig för mitt lag, det är det. Vem kommer till... vem kompletterar laget? Det är bra att ha keps laget på det. Erabi, Nanasi, Samuel Gustafsson, Simon Skrabb, Baidu, Lagerbjälke och Busanello. Var det nu jag hör Baidu så tänker jag på Aido som spelade i Bayern. Aido. Han är ju blåsen. Alltså det är en bra kille. Så Bayern och mittbackar som de säljer som man inte vet. Det är Odilon. Ja, Odilon visst, är ju typ visst. En av trots att vi inte kan försvara så kan vi uppenbarligen få fram lite mittbackar. Så det är ju trevligt. Men de hann inte spela tillräckligt länge i Bayern för att bli dåliga på att försvara. Nej, det var... Just då. Exakt så är det. Vem kompletterar ditt lag där? Ja, men jag är inne lite på mittbackshållet nu också. Ja. Och jag har ju en häckengubbe kvar, Hovland.
Ja, den är bra. Den är bra. Den är riktigt bra. Den är riktigt bra. Han ligger kvar här och väntar. Ja, jag såg tidigt i din lista att du hade tänkt så här, undrar om någon annan snor honom. Ja, nej, men visst. Jag tog, han tar ju Rabbi för honom, men det är, det är så det ska vara. Dit, ja, du hittade dit ändå. Ja, visst. Nej, snyggt. Ja, du, samma reaktion samtidigt. Jag tänkte precis ta en gubbe och så inser man att det går inte. Du får gärna gå igenom ditt lag från backlinje eller från målvakt och upp. Okej. Så berätta vad du har. Då har vi som första slips då Valdimarsson. Ja. Och så backlinjen från höger just nu, Johan Larsson och Marcus Danielsson. Sen har vi på mittfältet Iñaki Peña och Mikkel Rygaard. Och så har vi då Gustav Engvall och Kiese Thelin. Ja. På topp där. Då tänker ingen jag... Ingen lagdel är klar än? Eller ingen lagdel. Målvakt som egen lagdel. Då är frågan... jag kommer ju slutföra en lagdel här och nu. Frågan är bara vilken jag kommer att slutföra. Jag tänker att en som jag kommer att ha, det är Allsvenskans bästa vänsterback fram till sommaren. Då han valde att lämna och gå till större uppdrag. Och det är vår kära vän Elias Andersson. Va? Gör han 15? Ja. Jag kollade idag att han inte gjorde det. Det gjorde han. Jag måste bara dubbelkolla det innan jag lovar någonting. Men jag kollade det för 2 minuter sedan. Så jag hoppas att jag var inte där och varit inne och gnuggat. Och jag skrev till och med upp han i brutto. Och sen var jag så här, jag vet inte om de här har koll. Så jag kanske bara kastar in han och så försöker mygla in honom. 16 matcher gjorde han. 16 matcher. Nej, men den är riktigt bra. Nej, gjorde han? Ja. Ja, men då klarar han sig. Ja, exakt. Jag ser det. Han har gjort 14 i Lech Poznan. Ja. 16 i Allsvenskan. Ja, då var det kanske det som jag råkade. För det är det första som man får upp är att han har gjort 14 matcher. Jag läste till med 14, så jag tänkte jag myglar in honom. Ja, det är fruktansvärt bra på våren där. Det var typ den enda spelaren i hela laget som fungerade på våren. Ja. Och då ska vi se. Du snodde ju börjar nu så att du har 50 sekunder kvar. Du snodde ju Allsvenskans bästa ankare där, vilket är ett problem. Då är frågan om den här gubben har spelat. Vadå, Keita? Jag har inte lagt in honom. Nej, jag tänkte ju han har faktiskt, det var nära att jag plockade honom faktiskt. Men han har kommit upp i 15 riktigt tror jag. Ja, efter John Guidetti om man misslyckas, om det är någon mer som är, då får man Kurbanli eller vad? Moussa Kurbanli. Han den där Va som är 1,38 lång. Oj, vilken gubbe Felix Va. Jag mår på nick, det är fint att se. Jag tänkte ju också plocka in Carl Gustafsson, men han har ju spelat 4 matcher i år, så det blir svårt. Nu börjar det här bli riktigt. Nu måste man ju välja vart man vill ha skitgubben någonstans, och någonstans så kommer det snart bli skitgubben. Och det man ska tänka där. Ja, men okej. Ja, men nu, jag har den. Alltså en av de absolut grisigaste spelarna i hela Allsvenskan, men han gör det bra. Robert Gojani i Kalmar. Som grisig mittfältare. Oj. Jag hade inte mycket tid på. Det är ett svagt pick, men Gojani, jajamän. Okay. Ja, Robert Gojani. Om vi tittar på vad det finns för spelare kvar. Det var inte mycket kvar i byrålådan kan jag säga. Hur blir ditt mittfält? Det blir då Gojani som sittande och framför honom har vi Iñaki Peña och Mikkel Rygaard. Gojani gör det jobbiga görat och resten av spelarna. Jag trodde aldrig. Det var ett namn jag inte trodde skulle dyka upp i den här YouTube-videon. Det trodde inte jag heller kan jag säga. Men du har bränt... Okej. Ja, men jag fattar. Okay. Ja, eller jag fattar inte Gojani, men jag förstår varför du inte tar... Det finns en spelare som jag tänker på. Ja, det finns en spelare som jag tänker på också som jag vill ha in. Men han har spelat majoriteten av matcherna på en position som jag har tagit. Okej. Nej, men man vill ju inte spela med en... Du får gärna läsa upp ditt lag innan. Ja, vill du ha det också? Ja. Okej. Då har vi bakifrån så har vi ju mittbackar i Hovland, Lagerbjälke. Vi har vänsterback Bussanello. Mittfältare har vi Ankari, Samuel Gustafsson och centralt Baidu. Och sen så har vi Skrabb, Rabbi, Nanasi högst upp. Ja, snyggt. Skrabb är fin. Skrabb, Nanasi. Jag tycker inte att Rabbi är så jävla dålig där heller. Vet du vad som är problemet? Du baserar det på potential. Ja, det och kanske här pratar lite. Vi ju om absolut. Årets säsong. Sen, helt ärligt, om vi tittar på... Alltså hösten, han gör en jävligt fin höst. Men, absolut. Han spelade ju ingenting under våren. Så det, men okej, släpp honom så länge. Har han spelat 15 då? Oh, jävlar ja. Har du glömt någon? Nej, jag kunde ju ha tagit dubbel. En spelare som är... Ganska mycket bättre än Robert Gojani, om vi säger så. Är du färdig med din centrala mittfält? Ja, det är jag också. Eller ja, inte offensiva gubben där kanske. Okay. Men, det, ja. Ja, men ankare, eller han kan ju ta ett dubbelankare och spela med 2 sittande. Så jag kommer inte säga högt alltså. Nej, okej. Okay. Ja, Josef Arabi gjorde 23 matcher, så att han är faktiskt... Alltså, var det så många?
Ja, alltså jag blir så less. Hur fan okay. är möjligt? Ja. Nej, men okej. Okay. Men jag vill ha en keeper och vi går på Friedrich. Fuck, det var mitt. Det var ju liksom du kom på en till spelare som också hade kunnat ta. Alltså var, jag men det är så, om det är någonting man lär sig med draft så här, man, det är så svårt. Ni har ändå förberett er. Tänker med ringmuskeln liksom, fan frågan. På Europakanalen satt de ändå ute. Vi sitter alla här och kollar i vår mobil. De var lite det är lite stolthet att ta det från huvudet. Ja, alltså det är riktigt mansbeteende. Man vill verkligen. Flexa. Ja, det viktigaste är att bygga bäst lag. Jalle, du får också läsa upp ditt back. Jag har som vänsterback Hult. Jag har mittback Ponne, högerback Dr. Phil. Ett centralt mittfält bestående av Saletros, Besara och Schiller. Det där mittfältet. Jag har Ahlstrand, Taha, Ali på kanterna. Herregud, vilket lag alltså. Oj, oj. Men jag behöver alltså ha en keeper, en mittback. Och jag behöver ha en nya. Vilka klubbar har du låst? Jag har låst MFF. Och jag har låst Halmstad bollklubb. Det är ändå stolt. För tal om att jag inte trodde att jag skulle vara Robert Gojani. Stolta HBK. Var det inte just Halmstad vi snackade om inför? Att om vi börjar välja Halmstad, då vet vi vart vi är ute någonstans. Ja, oj. Fan. Ja. Har ni tagit era mittbackar nu? Nej. Jag har båda med mitt backar. Två jävligt stabila gubbar. Fan. Alltså, frågan är om vi ska ner och gräva i Kalmar FF-lådan. Mm. Alltså, om vi är där och gräver. Alltså. För jag har min nya. Behöver jag inte välja nu. För att båda de här har låst Elfsborg. Jag kommer ta min anfallare från Elfsborg. Mm. Så att den behöver liksom, den är klar. Så då är det keeper och en mittback. Men fan, ska vi ta som keeper då? Jag hade tre på min lista. Då vill kanske sukta. Ja, men det är nog där vi landar. Han är ju bättre än JVC. Ja, det får bli Indovin. Ja, titta. Jalle väljer Indovin. Nej, det är inte. Nej, jag gav väl 4 av 5 senast. Jag behöver inte hålla med. Och sen, hörni, mina... Kära vänner, så gör jag så här. Vill ni veta att min telefon... Det här, nu ska jag få en fin... Jag skrev Dovin, den autokorrektade till dominerar. Oj, du ser. Men jag gör så här. Fuck you allihopa. Jag tar Allsvenskans i särklass bästa tränare i år. Han tränar numera Hammarby, men han har tränat Värnamo den här säsongen. Så Kim Hellberg tränar mitt lag. Ja, det är starkt. Just det, tränaren. Det var den vi inte skulle glömma. Det har jag gjort. Fint. Spännande att ha tränat så tid. Nu har du ju valt dina... Nej, det har du inte gjort. Jag får vara tyst. Har du valt dina... Jo, du har... Nej, du valde ingen mittback. Du valde en tränare. Jag har mittback och striker kvar. Okej. Vad har jag? Jag har en offensiv gubbe in där. Eller en sittande... Vi har en högerback på in också. Okej, nu börjar det bli högerbacken där kommer det jobbigt. Jag tror vi väntar. Är den det? Är den så jobbig? Ja. Jag vet inte. Ja, det är inga tips här. Nej, Joakim håller på med ett superbygge här. Jag är imponerad över oss alla tre faktiskt. Ja, det är tre riktigt bra lag får jag säga. Högerbacken. Det beror lite på hur man skulle kunna... Okay, du har nu en minut. Din minut börjar nu då. Okej, shit. Högerbacken. Redan. Högerbacken. Nu när du säger sådär, jag är lite inne på... Nej, det känns ju hemskt att ta. Nej, vi får se här lite vad det blir. Nej, en minut har jag. Är du på Simon Strand säkert? nej. Vi har ingen Simon Strand att plocka in här faktiskt. Nej. Tyvärr. Martin Olsson. Ingen Martin Olsson. Jag spelar en match. Men vilken match? Ja, exakt. Vilken match när den väl... Ja. Du har nu 15 sekunder kvar. Åh helvete, jäklar. Modesto högerback. Ja, jag tycker att det är
Så men det är ju hemskt att ta han. Jag vill inte alltså ta han spelar bara en dåligt Gnaget. Men annars är det allsvenskans bästa högerback. Ja visst. Han är med där. Absolut. Sen är han kanske lite för offensiv för att vara högerback. Men han har inte spelat högerback på hela säsongen. Men, alltså, han startade väl som högerback och sen... Nej, det var en högerlinje i treback. Ja, alltså om vi skulle vara jobbiga här nu så är han ingen högerback. För han spelar höger mittfältare i varenda match hela säsongen. Men står han inte som högerback om man kollar? Han har nog stått som wingback. Wingback. Det köper jag. Jag köper wingback. Ja, det måste vara okej. Det måste vara okej. För det var när vi köper den. Vi accepterar den rakt av bara. Ja, jag tycker det. Faktiskt jag också. På ett villkor. Han kör för hand. Att jag får pilla in Tashvik Matthews som vänsterytter. Där kom det. Ja, men den är okej för mig. Ja, den är väl det då. Fan, jag vill ju ha han. Men ja, okej. Ja, han är ändå... För mig är han vänsterytter. Sen han spelar mycket 10 i år. Men för mig är Tashvik Matthews en vänsterytter. Det var där jag... Fan, han vill ju ha honom alltså, som min 10. Jag har min 10 kvar. Han gör alltså då 10 plus 10 i år. Tashvik Matthews. Det är brutalt. Nej, är det? Det är faktiskt brutalt. Fan, han... Ja. Och då är frågan om jag ska pilla in min tränare eller om jag ska ta min mittback och vara klar med själva laget. Många bra tränare kvar. Nej, jag gör ju inte det. Så därför så har jag bara tagit en Häckengubbe. Så att jag väljer väl att ta Per-Mathias Högmo. Ja, räknas tränaren till... Gör det? Ja, 100%. Ja, det tycker till jag. Kvoten, okej. Okay. Då tar vi Per-Mathias där. Då har båda ni tagit era tränare. Då kan vi välja på de som är kvar i alla fall. Ja, det kan vi göra. Perfekt. Kim och Tolle? Nej. Kanske. Ingen Kim och Tolle där. Då tar jag hellre Sifuentes. Nej, men det blir ingen Sifuentes. Ja, men okej. Okay. Då är det min tur. Nu sjöng du Bayern så här på YouTube. Det har du gjort också. Det var ju, ska vi inte, det är en bra ramsa. Den kan man sjunga. Jag kan inte säga att det här är en dålig ramsa heller. Den är otroligt. Jag saknar den. Vad hette det där Twitterkontot där den dök upp först? Bayerngrottan eller något sådär. Dök den upp på Twitter. Det var ju från några som satt och krökade bara på en pub på Söder. Så dök den upp. Det finns en video där Khalifa körde med artisten Khalifa med sån här handtrumma grejer. Ja, visst. Okay. Tid har börjat ticka, va? Ja, jag tycker det. Har du tagit två? Ja, jag tog... Vem tog jag mer? Tashvik Matthews. Och sen tog du... Vem tog du som tränare? Högmo. Ja. Jag har låst Kalmar, jag har låst Elfsborg. Har du låst Kalmar? Jag har låst Kalmar. Vilka två? Fridic och Skräm. Ja, just det. Starkt. Jag har låst Häcken, jag har låst Malmö. Och jag har min 10 kvar. Fan, alltså. Ja, där vill man ju helst inte ha någon skräpgubbe. Nu har jag säkert kanske missat någon. Du har väl en skräpgubbe där i Rabbi väl? Ja, jag tycker det. Rabbi är ju ingen... Han är 9. Men, ja. Jag ska ha en 10. Oh, en 10. Ja. Skräpgubbe är ju i och för sig inte han ändå. Men... Han är en mackräka. Han är en mackräka. En riktig mackräka. Vad han är. Det börjar bli skralt alltså. Ja, det här känns ju läskigt att gå på de här. Vad har jag för tid kvar? Du har... Jag... Klockade faktiskt inte det, men vi säger att du får 30 sekunder från oj. Det är till och med generöst. Ja, det är det. Alltså, ja... Nej, ingen JG, vad som helst utom JG. Alltså, jag funderar ju på... Det finns en kille... Okej, okay, jag vet inte om han egentligen förtjänar mig på här. Men han har ett väldigt fint efternamn. Som påminner lite om en viss annan persons efternamn. Ja, samma efternamn som han, Otto Rosengren. Ja. Ja, alltså det har han gjort 15 då. Jo, men det. Jo, men han körde ju Mjällby innan där. Otto Rosengren då. Han är väl Malmö och du har väl stängt Malmö. Ja, just det. Ja, just det, han får jag få nej, han gick inte vintras. Eller kan ni somras? Nej, han gick inte somras. Men får jag ta han som Mjällby gubbe? Just det. Han gjorde ju bara 10 matcher i Mjällby. Jag har stängt Malmö då. Jag har fler matcher i Mjällby än Malmö. Nej, han gjorde fler matcher i Malmö än Mjällby. Nej, men han är skadad också. Så han gör nog... Alltså han är längre tid i Malmö, men jag är helt övertygad om att han är skadefri i Mjällby. Går till Malmö, blir skadad. Tänka, så jag tror att han gör det, kanske... Du inte får Rosengren. 12 matcher i Malmö och 10 matcher i Mjällby. Ja, då tyvärr. Nej, okej, det blev ingen fin Rosengren där då. Ja, då har han 15 sekunder på sig innan annars spelar Jonge detta. Okej, shit. Han vill man inte ta heller. Det är också lika. Det är nästan värre. Fan, alla mina... Ja, det är bara han. Du är inte sugen på Bessar Savovic. Alla inte rikt. Men, nej, alla. 5. 4. 3. Traustason. Norrköping. Ja, men den köper vi. Den kör vi. Fan, att du drar ut den nu. Det trodde jag inte. Det är bättre än Robert Kojani. Nu har alla låst. Men jag ville gå på de här. Nej, jag vill inte ta Mange Eriksson. Har du mittfältare kvar? Nej, men vadå? Med Traustason. Nej, jag har forward och mittback kvar. Ja. Även om han inte förtjänar. Jag tänkte ju delvis slå det Sadiku.
som är lite bättre än Gojani, får man säga. Ja. Och också Daniel Stensson. Ja, båda de två är ju ganska klart bättre än vad Gojani är. Och alla har... nej, du har inte låst dina... Okej, okay, kör. Då gör jag färdigt mitt lag genom att stoppa in Jeppe Ockels som forward. Nia, och, tänker du? Ja. Är han nia? Ja, när vi spelar nia. Ja, det var väl Per Frick och islänningen. Jag tänker väl att han har som vänsterytter i min... Vi kollar här. Vi har använt samma... Jag kan ta min alltså jag tar mitt backen under tiden. Ja. Här, nu jävlar. Men vänta. Om du inte får Ockels... skitsamma, förlåt. Jag ska... Vi slänger in Sätra. Ja, jävla less på det. Alltså. Jag är så less på det. Alltså förstår ni fan, hur... Alltså, mitt lag släpper in exakt noll mål på fasta och på inlägg på hela säsongen med Ponne och Sätra drängna. Mm. Inte en enda match som forward. Så det går inte heller att få stolpe in tyvärr. Okej. Okay, vad är då Sätra? Nu har du valt. Ja, men då tar jag Sonko. Varsågod. Sonko, där kom han. Ja, där kom Sonko. Ja, jag var inne på den här ett tag också. Men är Sätra bättre än Samuel Holmén? Eller jag trodde ändå att han skulle... Jag har ju tagit två Elfsborg. Ja, exakt. Men jag tänkte... du tänkte på det? Ja, men han var med på min lista. Ja. Det var han. Holmén är... Om du fick Ockels så hade jag... Ja, okej. Nej. Men det är ändå bra. Sätra är ju klass. Sätra är klass. Det var ju min gubbe. Han hade jag tagit nu om jag... Och det var därför jag sa Samuel. För jag vet att du är full och du har två mitt back. Ja, jag är full. Ska vi inte säga att jag... Vet jag håller med. Kanske att det är kvar från igår. Men jag tror inte det. Jag tror att jag har nyktrat till faktiskt. Ja, nej, jag har bara min tränare kvar. Och ni har ju tagit så jag... Vill du läsa upp ditt lag då? För att det ja, men absolut. Vi har i mål Ricardo Friedrich. Eller du kommer få läsa. Förlåt. Jag ska läsa det kanske efteråt. Exakt, för du kommer sälja in det. Så du säger din tränare. Då kör vi tränaren och det blir Henrik Rydström. Du har väl låst Malmö? Ja, du har låst Malmö. Fuck. Nu får du. Du har gjort en tabbe två gånger. Vet du vad jag tänkte här? Att du fick Rydström på sista och tänkte att det här är en betal. Nej. Nej. Vad har vi kvar? Hög på tag. Jimmy Thelin har jag låst också för Elfsborg. Fan. Har du dubbel Elfsborg också? Ja. Har du nu börjar du luta åt Cifuentes håll. Har du två Elfsborg? Har du inte två Bayern? Jag har bara Rabbi. Jag har Elfsborg, jag har Baidu och jag har Lagerbielke. Ja, samma. Sjukt att jag... Okej, men då kan jag inte ta Rydström. Högmo har gått. Jag kan inte ta Jimmy Thelin. Vad var det du tog? Hellberg, ja. Jag kan inte heller ta. Nej, vad är det kvar? Det lutar ju nästan åt en... Brännan! Nej. Manu Lindberg kastar vi in. Nej, det får bli en Cifuentes. Ja, det är klart det är det. Vi måste ta honom. Det får bli en Cifuentes på den. Nu Timo Tolle hade ju varit rätt val. Jag förstår att du inte kan. Nej, det går. Jag förstår att du inte kan ta. Nu som sagt min plan var att ta in Lars Sätra, så att nu är vi inne på nu gräver vi djupt i lådan. Jag är liksom nere och jobbar. Har du kvar mittback? Ja, du släpper in målen. En mittback. Vad har vi kvar? Liksom, jag vet för att jag började med att ta en. Ja, just det. Så då är det varvet tillbaka. Vad har vi? Carola jobbar ju där. Ja, jag vet inte, han var inne på min brutta också. Men jag kom aldrig på vad han hette, så jag gav upp han. Amadeus Sörgård. Jesper Lövgren vill jag absolut inte. Nu tycker jag han har gjort det bra i och för sig, men jag vet inte fan om man kollar in ens. Behandlad verkligen, verkligen. Djurgårds näst bästa mittback i år. Utan någon form av tvekan. Halite kan alltså, då väntar jag hellre ut och tänker detta på mittback. Du har faktiskt med det, du får 45 till nu. En annan bubblare som jag har är Ante Johansson. Ja, jag hade han också för vibes, men han är 41 alltså. Ja, det blir oseriöst att ta in honom. Men det jag kommer att göra är att jag kommer gå in i Värnamo och plocka Viktor Eriksson. Ja, okej, den hade jag faktiskt med där som en nöd. Alltså bra spelare, men tyvärr våra tittare kommer tänka. Anonym. Ja, kanske. Ja, det var liksom det var han eller typ Gross Danic eller Rasmus Sjöstedt. Eller... Rössler inte tillräckligt bra. Rössler, ja, Noah Eile hade jag där också. Ja, men han har spelat för få matcher. Edwin Kurtulus kanske. Noah Eile, han är 27. Nej, det var men vad jag tänkte på? Nej, det var någon annan som jag ville kolla på. Men det kan jag titta in i kameran och säga till tittarna att Viktor Eriksson har varit en bättre mittback i år än Noah Eile. Så att lita på det jag säger. Nu så är det till den roligaste delen av det här. Ett, att man får psyka varandra och säga att ens lag är dåligt. Och man ska sälja in det. Så, är det någon av er som vill börja? Eller ska jag köra en spin the wheel här? Det är spännande med spin the wheel. Ja, det kan vi göra.
Det kan vi göra. Baka upp den lite snabbt. Sånt är alltid kanske vi kan klippa bort mellanspelet. Det kan vi göra. Ja, men då går jag hämta lite vatten också. Ja. Kör hårt. Okej, då ska vi sälja in det här. Stjärnspäckade roligt att det är ni som har utbildat i sälj. Jag kommer, ja. Ja, men, vad, det är jag också. Jag känner, nu är jag underdog, men vi kör hårt. Jag kommer lägga 10 minuter på att befoga min Robert Gojani här. Ja, alltså är det sämsta valet som har gjorts typ i hela världen någonsin? Att ta in Robert Gojani på... Ja, Gojani var ett riktigt panik. Ja, jo, men jag hade 5 sekunder kvar. Jag kollade på tiden. Det var, jag borde bara ha låtsats som att ingen hade koll på tiden. Ja, det nej, exakt. Alltså man får ju tiden. Det är när jag säger det och någon gång ibland kommer man på det. Ja. Men vi kör igång då. Den av er som börjar är... Johan går ut som nummer 1. Yes. Jag vet. Och sen så kommer vi, kan bara bestämma ordningen. Spinner vi nästan eller går vi i samma ordning som jag gjort här? Nej, vi spinner igen. Nästa. Och Joakim går 2, Jalle går 3. Yes. Alla har stängt av. Kör vi. Då kan vi väl börja ganska enkelt att vi har seriens klart bästa målvakt i Valdemarsson. Vi har seriens inte lika klart men klart bästa mittback Marcus Danielsson. Vi har... Driver du eller? På vänsterbacken så har vi fram till sommar kanske delat med Bussanello den bästa vänsterbacken i serien, Elias Andersson. Vi har kanske... Delat med Hult. Han är det är de tre alltså. Ja, men Elias Andersson var brutal i våras. På mittfältet så har vi... Hur läser du upp ditt lag? Du bara hoppar över mittbackar, högerback. Ja, men jag tar ju fram mina nyckelspelare till att börja med. Ja, okej, du börjar så. På mittfältet har vi Maestro. Iñaki Peña, magiken och dessutom poängkungen Micke Nygård. Fyllot kan man också säga. Fyllot kan man säga om man känner för att framhäva de dåliga sidorna hos Iñaki Peña, så kan man absolut benämna honom som ett fyllo och med all rätt. Men jag tänker på fotbollsplanen får vi hoppas på att han har varit nykter. 1,27 promille hade han när han var ute och körde bil. Minst. Nej, 1,27. 2 hade han dött. Men om man ser på hans prestationer på planen så har han ju varit nykter på planen i alla fall. För att ruggiga prestationer allt som oftast. Och startar knappt topp 5 i Allsvenskan i år. Dooley Johnson gjorde väl en karriär på att spela onyktare hela tiden. Dooley Johnson har ju nitat fler personer än vad han gjort mål för fan. Det är en spännande gubbe. Körde sin bil, parkerade utanför krogen, gick in. Och sen blev han tagen av polisen när han hade varit och festat i 5 timmar och skulle köra bilen hem. Typ såhär träning morgonen efter. Vilken gubbe. Det är kul när Bojan Djordjic ska säga att han och Mutomba hade någon intervention med honom. Dooley Johnson sa också, hade inte folk hatat mig så mycket hade spelat i Barcelona. men helt ärligt, alltså sett till potential. Det är få spelare som har varit lika bra i Allsvenskan tycker jag. Om man det var ju före min tid. Jag kan inte säga hur bra han var så. Han var helt otrolig på att spela fotboll. Man gillar att kröka med. Det blir jobbigt. Det är lite som Halmstad spelar. Känner man igen sig? Ja, men så är det ju verkligen. Kör nu med ditt lag. Mikael Rygård också, en fantastisk spelare. Det är väl topp 3 i Allsvenskan skulle jag säga. Topp 1? Jag skulle säga att han är bäst också. Ja, jag skulle säga den bästa. Alltså. Sen på höger ytter. Den kantspelaren som gjort flest mål i år tillsammans med Nanasi blir det väl. Gustav Engvall som har varit Buri Värnamo som kommer 5. Vi har skytteliga-segaren i Kiese Thelin och vi har en gubbe som gör 10+10 i Sirius. Tashvik Matthews. Och sen har vi ju de här gubbarna som är jobbiga att argumentera för i Robert Gojani och Victor Eriksson. Ja. Victor Eriksson kan jag ändå köpa att jag tar in, för han är duktig. Gojani, det är vad det är. Han är mittback i ditt lag, eller? Det är Victor Eriksson och Marcus Danielsson. Ja, du sa Victor. Ja, Victor. Sällan skådad, trött trea alltså, framåt de där alltså. Herregud, sänk vad pratar ditt lag. Sällan skådad, trött trea. Vad har vi? Men har de här några vibes tillsammans? Det är 37. Nej. Jo, Kiese Thelin jobbar box. Engvall springer arslet av sig och Tashvik Matthews står för det lilla magiska. De kompletterar varandra. På mitten, vad fan hette han? Otroligt trötta karaktärer. Robert Gojani, men han ligger ju bara på egen plan. Vi vet knappt vem det är. Ja, men han sänker alltså, folk. Han tar 4 röda per säsong och han gör... Gojani tar rött. Vem leder det här laget? Kapten, tänker du på. Vem leder laget? Tränaren. Ja, vem har man säga mer än Permanentias Högmo egentligen? De säljer halva laget och han lyckas ändå göra hålla guldstriden vid liv ändå hyggligt länge får man säga. Om man jämför laget i våras och laget nu, det är ju knappt samma laget. Nej. Alltså du har ju ett bra lag, men det är ju 2 gubbar som sänker. Det är 2 gubbar alltså, som absolut gubbar är svaga. Nej, nu är det hans tur, du ska berätta varför Erabi är bäst i Jag tycker att jag har satt in det ganska duktigt, måste jag säga. Kör, får vi höra ditt lag då? Yes, men vi börjar bakifrån. Vi har Friedrich i mål. Det är inte jättemycket att säga om det utom 2 röda kort fick han väl där i mitten. Back to han är en match, kommer tillbaka för röster igen. Ja, det är ändå starkt jobbat. Det är nästan att han förtjänar att vara med här bara på grund av det. Ja, det är faktiskt en bedrift i sig. Det är det. Jag tycker det är inte så mycket att snacka om Friedrich. Det är en stabil mål också igenom. Jag tycker att min backlinje,
Den är heller inte alls mycket att säga om. Vi har Bussanello på vänsterbacken. Det är ju faktiskt, jag tycker nog den bästa i år faktiskt, ja, på den positionen. Absolut, Niklas Hult, ja visst. Men ja, nej, Bussanello. Sen har vi ju ett mittlås som också är otroligt stabilt. Vi har Lagerbielke. Den är svårsnackad. Det är ju möjligt att det står att han gick härifrån. Men det han gör när han är här, det är heller, det går inte att snacka om. Vi har Hovland bredvid honom. En stabil pjäs, ja vad ska fem man säga? Fem kassar gör han också, ska jag... Ja visst, visst. Går upp det. Han, så mitt Hovland, man vill ju tro att han är allsvenskans största spelare, men han spelar mitt lag, mittback, tillsammans med Ponne. Kan vänta på... Då får du in det, ja. Ja, Hovland, nej men visst. Hovland och Lagerbielke, det kommer inte rinna igenom mycket där. Vi har då Modesto på en högerback. Ganska offensiv, men det kan vara bra att ha en liten kantspringare som kan sticka upp där på... kanterna. Och ja, jag tycker mitt backsidan, det är inte jättemycket att säga. Jag är väldigt nöjd. Mittfältet, vi har en jättebra, ett jättebra ankare där i Gustafsson. Landslagsspelare. Bra. Ska vi ha med här i ekvationen. Finns det någon bättre, det något bättre bästa ankare i den här? Nej, jag tror inte. K-time motor. Ja, och, så om man skulle säga så här då, defensivt finns det inte så mycket att säga om det här laget. Det är nästan en 10 av 10. Sen har vi då en Baidoo som central mittfältare som jag först vill ha på högerkanten. Men det är inte mycket att säga där heller väl på Baidoo. Han gör en bra antal mål. Ja, så. Ja, det här gör han. Är han lite trött under våren möjligtvis, va? Jo, men det kan ha varit så. Jag vet inte riktigt. Jag kommer inte ihåg heller riktigt. I slutändan så är han i fantasy med där uppe i alla fall. Och det kan brukar säga ganska mycket. Ja. Sen har vi ju då en Traustason som tia där. Oj, svagt. Lite svagare. Traustason är rabbi. Blir inte många mål gjorda här. Nej, det är Traustason 2023. Traustason. Jag ska ju vara neutral, sorry. Den här 10 och 9, de slutar max. Är det övre halvan? Knappt. Knappt. Nej. 11:e, 12:e plats. Traustason, det har ändå varit med ett tag. Det är en stabil kille. Man vet vad han har. Champions League. De här två hade varit en försämring för AIK fotboll 2023. Ja, tur går det eller? Ja, Erabi, att du snackade Erabi. Det är försämring. Okej, och sen så har vi Champions League-spelande Traustason. Ja, visst, det ska man inte glömma. Varför sa du inte de här kommentarerna till mig? Det ska man inte glömma. Jag fick skuldkänslan när jag sa Traustason 2023. Så jag tänkte att jag får kompensera med att han har Champions League-meriterat. Sen har vi en fronttrio som jag tycker är otroligt stark. Simon Skrabb, höger ytter. Är han Kalmars bästa poängspelare? 100%. Utan tvekan. Det är inte mycket att säga där när Malmö och Elfsborg var borta för mig. Skitbra kille. Vi har min käre vän i mitten, Josef Erabi. Fem mål den säsongen, va? Ja, jag tror det. Ja, visst. Okej, så här. Han är inte med på våren så mycket. Absolut. Men jag tror helt ärligt, hade han fått spela med på våren... Så hade han varit med där. Nu spelar han kanske med. Hade gjort 7 då. Ja, starka pass. Ja, men jag tror han hade, det hade varit med, det, som det exploderade. Det var ju tack vare honom att vi lyfte oss lite överhuvudtaget. Är det årets krydd att säga att han exploderade? Nej, jag fem, inte 8 mål. Nej, det tror jag verkligen inte. 5 tror jag. 5-6. Jag vet inte själv, helt ärligt. Jag vet inte själv. Men jo, alltså, ja, han... explodera är en... Jag vill ha extra krydd på allt. Jag tror att bajarna som sitter där ute bör hålla med om att Ravi är en... Det är bara stockholmare som kollar på det här. 7 mål gjorde han faktiskt. Ja, okej. 7 mål på 23 matcher. Gjorde han 7? Ja. Okej. Och då spelade han inte ens hela säsongen. Han spelade ingenting typ under våren. Så Erabi, jag tycker att det är... Ni såg honom totalt skratta åt mig där. Men jag tycker inte den är så jäkla dum. Alltså grejen är så här att han kommer bli jätte... Det är bra. Kanske nästa säsong om 2 år. Han har fin karriär framför sig. Men i år, inte tillräckligt bra. För det du säger är att han är en av allsvenskans 3 bästa anfallare. Och det är han inte. Han är inte ens topp 5. Absolut. Han är inte, men med tanke på att jag fick inte välja Tillin när Nasi var vald där ute på kanten. Det var, jag hade inte så mycket alternativ. Wessam Abu Ali hade du kunnat ta. 10 kassar på 16 matcher. Ja, men det är ett lite hipsterval. Men den är bra. Jag är stolt över min Erabi faktiskt. Snyggt. Men vi kan gå vidare från dem. Och sista spelaren, ja, det är väl den starkaste. Min första pick av alla. Sebastian Anasi. Det är väl allsvenskans bästa spelare. Mikael Rygaard. Mikael Rygaard emot. Ja, kanske. Men i alla fall så, det är inget att säga. Det är...
Det är ingen, det är, jag hade inte kunnat vara en bättre vänsterkant. Och jag tycker totalt sett, vi släpper inte in ett enda mål bakåt i det här laget. Nej, nej, absolut inte. Det håller nollan hela säsongen. Det är... Ni gör inga mål framåt heller. Det är bland annat kanske mot. Jo, men vadå, och vem leder laget? Yes, där har vi den. Den fina ramsan. Cifuentes. Bajare. Visst, absolut. Jag hade lite brist på andra val där. Det var ju, men... Ja, men du vill ju också att han ska... Kolla, problemet är ju att han har fått leda Bajen. Nu får han leda det här. Visst, det här kanske är mer Cifuentes. Vi blev ju av med alla våra bra gubbar inför den här säsongen. Cifuentes... ja, han kanske inte är hans bästa säsong han har gjort. Men det är en bra tränare. Det är inget fel på honom. Nej, snyggt. Det är en klok kille. Mm. Jalle då? Jag slår Johans lag i alla fall. Vi ska diskutera det sen. Okay, så att vi hoppar till Jalle. Här kör vi Jalle. Jag, som den enda utav oss tre, jag behövde aldrig ta en nödpick. Jag behövde aldrig liksom dra upp någon ur hatten. Alla som Dr. jag har tagit... han var tvåa på min lista. Eller Joe Giao i så fall. Nej. Aldrig. Ja, alla var med i min brutto. Jag har inte behövt liksom fiska upp någon. Och mitt lag ser ut som sådant. För det första, jag börjar med att på bänken, den som tränar de här gubbarna, är ju den tränaren som två år i rad har överpresterat mest sportsligt sett till budget. Nu förärats med ett kontrakt i Hammarby, Kim Hellberg. Otroligt. Om man går till min... Jag jobbar med en defensiv triangel som inte kommer släppa in. Det räcker med. Ställ de tre där bak och så släpper vi inte in några mål på hela säsongen. Det är formen av det är många som inte ska släppa in mål. Ponne, Sätra och sen Kyller framför. Jag är så avundsjuk på din Kyller, så de tre, det är ingen som kommer... Testa att slå en hörna, testa att slå ett inlägg. Hur ska de komma förbi här då? Det är väl kanske speeden. Exakt, det är inte jättesnabbt. Men Ponne, han var lagkapten i Premier League för ett halvår sedan. Han placerar säkert. Det är liksom ingen fara på taket överhuvudtaget. Vilket gör att mina två ytterbackar, som till vänster är Hult, till höger är Dr. Phil. De har liksom fria korridorer att bara gå. Det är väldigt offensivt, kommer producera väldigt mycket poäng från mina ytterbackar. Går vi in på centrala mittfältet så tycker jag... Med ganska bred marginal att jag har det absolut starkaste mittfältet med Kyller som sittande. Jag har Anton Saletros och Nahir Besara. Det mittfältet är ni ju liksom det är inte i nära av, sorry grabbar, men det här mittfältet. Men det är väl så, om man skulle optimera, alltså det är så, skulle man optimera de tre Stockholmslagen så är det ju de tre man tar. Det är ju de tre bästa. Det är ju typ plocka den bästa spelaren i varje lag. Och i det här, i och med att vi har Kyller, Ponne, Sätra bakom, så kommer både Anton och Besara få göra det de är bra på. De får gå och jobba framåt i banan. Det är det som är lyx med Kyller. Och där har vi mycket poäng. På tal om mycket poäng, så ute på min högerkant, där ska det showas. Det är liksom Västerorts finest som ska göra horhus. Han kommer göra kaos med högerkanten, och där ute springer Taha Ali. Han kommer snurra upp folk på läktaren. Så vänsterkanten, så har vi den AIK-ryktade, en av de mest uppsnackade personerna som ingen visste vem det var. När den här säsongen började så visste ingen vem Ahlstrand var. När säsongen är stängd så är det en spelare som exakt alla vill värva. Otrolig vänsterytter som jag är supernöjd med. Och vad har vi kvar? Jo, vi har, jag tror att han är trea i skytteligan den här säsongen. Jeppe Ockels från Elfsborg. Gör mål från alla möjliga jävla positioner. Nej, Sonko, förlåt. Det blev Sonko. Ja, det blev inget. Den blir jobbigare då. Du ska Är den jobbigare? Det tycker jag. Ja, men varför? Därför att men han är bra, absolut. Han startar väl 6, 7, 8. Känner såg han i Rabi så mycket? Alltså. Ja, så det är nästan att jag... Sonko, vad är han, 18 bast? Jag snackar inte om den. Men återigen så vinner potential här. Vinner på potential här. Okej, det här kanske blir mitt nödpick. Jag ville ju ha Ockels. Varför fick han nästan spela dit? Han spelade inte så forward. Och också Erik Ahlstrand har ju det mäktiga facitet 3+5. Vilket det är... Ja, men hur bra är Halmstad då? De är alltså sämre än AIK. Han har ju Viktor. Alltså de är sämre än AIK. Han har ju mäktiga granat på topp. Då är det lätt att få oss. Ja, men granat. Ja. Han trodde man skulle vara bra. Men jag känner lite. Du har ju valt. Du har tagit alltså, jag behöver inte ens ha en anfallare. Kolla mitt mittfält. Jag behöver. Alltså, du kan spela anfallare i mitt lag. Vi vinner ändå allsvenska med 10-20 poäng.
Ja, Besara är, han är free kick och penalty merchant. Ja, men jag känner, du har ju tagit, om du vill vinna våra röster så har du tagit på Besara och Schüller. Det känns som en liten taktik där i alla fall. Men vem har bäst lag då? Om ni själva, kan ni komma överens här? Jag känner väl så här, om vi går rakt på mitt fält. Det är bara att ge Jalle den. Ja. 100%. Ja, men den är jag med på. Där är med. Backlinjen tycker jag har alla dagar i veckan. Det tycker jag. Frontlinjen, den har jag. Vad hade du i frontlinjen? Tashrik Matthews, Gustav Engvall och Jesper. Men driver du eller? Den är ju svintrött. Om du tittar på poängen bara. Ja, vi tittar på raka poäng. Kessie Thelin vinner skytteligan. Tashrik Matthews är 10 plus 10. Och Gustav Engvall gör 12. Arabi i sin trea, det går inte. Och dessa. Avstrand. Och vem får målvakten? Det är jag. Jag får tränaren. Jag får tränaren. Jag får keepern, 2-1-1, jag vinner. Ja, jag får tränaren. Jag får tränaren. Ser över helheten. Om vi ser över helheten. Ja, vilket... det kan väl någonstans köpa. 2-2-1-1. Tränaren. Nej, men om man ser över helheten, över hela laget, vilket lag som skulle kunna prestera bäst här och nu. Så jag undrar om det inte är mitt lag ändå. Ja, vet ni vad som alltså, är det bästa med det här? Det här är exakt det vi ville ha. För när vi kör det här på Europa-kanalen så är det fett tråkigt. För jag vinner varje draft. Och till och med de som väljer med oss säger att jag har vunnit. Men det här är extremt jämnt. Det här är tajt som faktiskt. Så det som kommer hända nu är att ni där hemma får rösta om vilket lag är bäst. Så inte nog med att vi kör omröstning på YouTube, vi kommer också... YouTube. Ja, jag glömde också att berätta min målvakt, kommer jag på nu. Vem har du i mål? Du försöker ju vinna Bayernas röster. Hur många Bayer har jag? Det är svårt. Besara och Dovin, hur många Bayer har du? Ja, jag har min fina Josef. Så är ni Bayare så får ni rösta på mig också. Ska du som Bayare rösta på Jalle? Är ni AIK-are? Rösta på mig. Jag har den enda AIK:n. In i Djurgården. Nej, mot den står jag min... Och du har också två Bayern. Ja, men jag har ju Cifuentes. Han går in som Bayern där. Ja. Men för fan. Inte längre. Han är stuckit. Han stack i första chansen han fick. Han drog. Det var ju lite synd. Men Ja, nej, men det... Ja, det där får de avgöra. Ja, många spännande lag. Jag har mitt favoritlag här. Men vi får se om tittarna tycker som jag. Jag tänker inte att jag ska färga någon. Så det kommer vara omröstning på YouTube. Kommer vara omröstning på TikTok och på Instagram. Yes. Vill vi ha ett antal likes eller något för att du ska avslöja ditt favoritlag? Ja, men vi kan säga om den här videon får jag vet inte, 50 likes säger vi. Det är ganska lågt. Ja. För jag vill säga vem mitt favorit är. Då får de det nästa video. Ja, då får ni det i nästa video. Mm. Och ni får inte heller veta nu, utan ni får också veta i nästa video. Okay. Men det sagt säger vi tack så mycket för att ni har tittat. Vi syns i kommande avsnitt. Och vi vill fortsätta med den här kanalen, så visa er uppskattning om ni tycker om det här konceptet. Jag fick precis en friend request på Facebook från Ölhallen Södermalm. De hörde dina två Bayern picks och du är redan inne i familjen nu. Ja visst. Det är faktiskt nästan lika stort som att jag intervjuade Jonathan Jonasson från Den som skrattar förlora på den. Direkt efter började följa med på Instagram. Det är stort. Där känner jag, nu har jag Victor Jökeres 1-0. Det är den matchen jag ska gå hem och titta på. Grym, tack så mycket hörni. Gå in och titta på Jökeres och ciao. Klart slut.